Sista matchen för lag grönt i multistjärncupen. Den här filmen sponsras av Beckers, Eskilstuna fasad och kakel, Misab-gruppen, Nordic Spice och Treson. Då var vi tillbaka i Rosvalla och sista matchen för lag grönt i multistjärncupen. Här kommer Love. Tar sig förbi sin spelare. Bollen går förbi Alexander och ner till Nicky. Tillbaka till Alexander som provar ett skott som tar i ribban innan den rensas undan. Love ramlar. Men han spelar i laget som aldrig ger upp. Han tar tillbaka bollen och på egen hand fixar den där anfallet. Och 1-0 till Triangeln. Vilken kämpe! Bra början för de gröna. Som är på hugget även här. Alexander kämpar. Och Gabriel tar över och får bollen med sig, rusar mot mål. Och strax kommer Gabriel att bli arg. Och vi blir attackerade. Kameramannen blir attackerad av en huligan i 2-årsåldern som ruskade om stativet där. Men här har vi ordning på grejerna. De vita anfaller. Och där ser Claes en möjlighet att gå till motattack. Och vilken passning. Men lite för långt bort från Alexander. Här är Daniel. Alexander får till ett bra skott. Men precis som vanligt i motståndarlaget står en mycket bra målvakt. Jag vet inte riktigt vad det är med den här turneringen och bra målvakter. Vi försöker dock vidare. Här kommer Claes. Bollen rullar förbi både Daniel och Gabriel. Nicky. Gabriel. Daniel. Nicky tar den bollen. Balanserar på linjen. Daniel snurrar. Fram till Gabriel. Som provar med vänsterfoten. Det är bra då, Gabriel, att du provar det här. Trångt i det vita laget. Claes. Nicky fångar bollen där och kollar den här passningen. Oh, vad fint. Vilka ytor han skapar. Och Alexander kan gå till anfall. Hitta Gabriel. Men målvakten. Dessa målvakter är ständigt i vägen för oss i den här turneringen. Love kämpar. Och här får faktiskt Viktor, vår målvakt, göra ett ingripande som annars var sällsynt i den här matchen. Fint skott av Alexander och bra benparad av målvakten. Här kommer Gabriel. Rusar mot mål. Och försöker lägga in den i bortre stolpen. Men det funkar inte. Inte heller returen. Målvakten gjorde sig lite illa, men Gabriel var framme och bad om ursäkt. Nytt fint skott av Alexander. Målvakten är förstås med och kan kasta ut den bollen rakt till Love. Här kommer Alexander igen. Hittar så småningom Daniel som får till det där skottförsöket. Claes och Love kämpar vidare. Daniel. Daniel med kontroll. Ut till Alexander. Tillbaks till Claes som missar den passningen. Men ger sig inte. Utan våra backar visar upp ett fint spel när de tar tillbaks bollen. Och skyddar Viktors mål. Här kommer Daniel. Snurrar sin kille och får på ett skott som går strax utanför. Fin inspark ut av Nicky som når Gabriel. Men målvakten hela tiden, denna målvakt står i vägen för de grönas försök att göra ett mål till. Men vad gör det? Vi har gjort ett och vinner matchen